Hej allihopa! Idag tänkte jag göra en riktigt snabb video där jag bara visar de tre nya olika designerna som Speedstacks har släppt. Och det här är ju tre helt vanliga Speedstacks stackmats som används för speedstacking och speedcubing såklart. Och med det sagt så börjar vi med den som ligger närmast. Okej, så det här ska vara ett motiv på en stad då med åskväder såklart. Nu har jag zoomat ut lite så att ni kan få se hela mattan, eller nästan hela då. Så här ser den ut på utkanterna, man ser lite blixtar där och samma sak här. Och ja, jag tycker den här ser riktigt fräsch ut. Jag gillar att den har mycket olika detaljer, så ifall den blir lite smutsig så märks det inte. Så det är en ganska smart design på det sättet. Också att den är mörk hjälper ju. Jag kan visa hur den ser ut med en timer också. Den här har ju hål här och så har vi några piggar här. Så det gäller bara att lägga på den och så drar man åt sidan och nu sitter den fast. Och ja, det ser ju riktigt bra ut såklart. Mattan är ju gjord för den här. Men det funkar precis lika bra med en Juxin timer eller en Juxin timer V2. De fäster på samma sorts piggar eftersom det är samma storlek. Så man måste inte ha specifikt speedstacks. Men ja... Där har vi den. Den här vet jag faktiskt inte vad den ska föreställa. Jag tror faktiskt inte den ska föreställa något speciellt alls. Utan det är bara lite bubblor här som ska se snyggt ut helt enkelt. Men vi får se om jag har rätt. Japp, det var bara lite bubblor här i olika färger. Igen så har vi en mörk matta. Den har en svart bakgrund. Och ändå hyfsat många detaljer, så om du skulle spilla något skulle nästan bara se ut som en bubbla. Så det är ju jättebra. Igen, loggan här nere i grå färg den här gången, inte färgad. Och med en timer så ser det ut så här. Ute i kanterna så är den lite mörkare, så här har du nästan ingen bubbla och lite samma sak här. Och så har du det mesta koncentrerat i mitten då. Okej, då går vi vidare till den sista mattan. Den här mattan tyckte jag såg tuffast ut när jag bara såg den så här, men jag har faktiskt inte öppnat den, så vi får se om den håller måttet. Okej, så här har vi den. Den här är lite intressant, för den är ju inte symmetrisk, utan loggan sitter här på den ena sidan. Och sen blir det lite mer simplistisk ju längre höger du kommer. Så här ute har du inte så mycket, och så mer och mer till den här sidan. Och ja, den här ser riktigt tuff ut. Den här mattan är ju ljus, så möjligtvis så ser man smuts lite tydligare på den här. Men den är i alla fall inte helt vit, utan den är ganska grå. Eller ja, jag skulle ju kalla den här grå då. Och ja, igen så har du mycket olika detaljer och så, inte bara helt blank. Och det ser jag absolut som något positivt. Med timer så ser den ut så här. Och ja, det var den sista mattan. Skriv gärna en kommentar, vilken är din favorit? Jag tror nog att det här är min favorit fortfarande. Men de andra två tycker jag också såg riktigt bra ut. Så kul att se lite nya motiv från Speedstacks. Och vill du köpa en sån här så finns det länk i videobeskrivningen nedan. Det var allt för min video. Om du tyckte om det här lite kortare formatet där jag bara visar upp produkter, så får du gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång. Hej!